Hallå där och hjärtligt välkomna till Studio TFF där vi i en serie program ska prata lite mer inför den stundande fotbollssäsongen med några av klubbens alla ungdomsledare. Här finns Peter Wiksten som är tränare för P2012 Strand-Brevik. Här finns Malin Olastuen som är blockansvarig och tränare för P2015. Sara Ljung som är tränare för F2015 och Wail Eltayeb som är tränare för P2016. Och Peter, vi inleder med dig och P2012 Strand-Brevik. Hur skulle du summera den gångna säsongen i fjol? Den var fantastisk och utmanande samtidigt. Vi gick ihop tre lag faktiskt. Så vi har jobbat supermycket med att få ihop de här gängen. Så att man ska känna som ett lag nu. Så nu har vi en trupp på 50 spelare. Och det ställer ju lite större krav på förberedelserna, så träningarna kräver jättemycket jobb innan. Och sen så också med matcherna så har det varit mycket att då, ja, men se till att man får rotation och att alla får spela med alla så att de känner att de är ett lag. Så. Hur skulle du beskriva läget just nu då med bara några veckor kvar inför den nya säsongen? Men nu känns det bra. Det ska ju ha kommit ut. Det är ju en utmaning när man har 50 killar och var inomhus. Så det är underbart att vara ute på konstgräs. Vi börjar spela igång och det är faktiskt den här veckan vi börjar köra träningsmatcher. Så det ska bli väldigt skoj att se hur det ser ut. Vad ser ni ledare för fokusområden som ni ska utveckla framförallt under säsongen? Vi har pratat mycket om just det här att bygga gruppen, så det sociala, hur man är en bra kompis, hur man beter sig som en lagkamrat, att man får rätt aktioner där. Sen så fotbollsmässigt så fortsätter vi att jobba med passningsspel och mottagningar, det är någonting som vi älskar att nöta. Där är ju lite svar också på nästa fråga, men har ni definierat någon tydlig målsättning med säsongen för laget? Vi tittar ganska mycket faktiskt på rotationen och så. Att förra året så spelade vi 6 serier och upplevde att vi kanske blev lite tunna kring medel i att de spelarna fick för lite rotation. Så i år har vi justerat lite grann i Sanktan. Och just för att få den så stor rotation som möjligt så att man inte fastnar i en nivå utan man kan både gå uppåt och neråt. Så det är egentligen den stora målsättningen att se att alla får testa på olika nivåer. Och till sist då, för egen del då, vad är det häftigaste med att träna 12-åriga fotbollsgrabbar i P2012? En kille som heter Ivar i laget och han formulerade det väldigt bra på en cup i fjol. När vi var i omklädningsrummet till en pool på ett hotell vi kunde bo på cupen. Och då sa han, han var så uppspelt så han kunde nästan som inte så här hejda sig utan kommer in ut i poolen. Men det är nästan för bra och så sen tillbaks in i omklädningsrummet och så bara, alltså grabbar, det här är livet! Och ja, det är något skönt i just det här. Ja, fotbollen är inte så viktigt utan det sociala myset är ju, ja, det tycker jag är helt fantastiskt. Och då kan jag tänka mig att det går en varm känsla i din kropp då man lyckats som ledare. Ja, det är ju helt fantastiskt när man får de återspelen. Så lycka till! Ja, tack, tack! Jag vänder mig till Malin som är blockansvarig och tränare för P2015. Ännu lite yngre grabbar då. Du kan väl börja lite kort och berätta om din bakgrund och du hamnade i Tyresö FF. Ja, jag har spelat fotboll i princip hela mitt liv, från och till, sen barnsben. Flyttade till Tyresö för 2 år sedan. Efter att jag varit lite överallt i Stockholm. Och då ville min son börja spela fotboll. Som också en del av P2015. Och då kändes det ett givet val att börja i Tyresö FF. Och nu har du också blivit blockansvarig. Hur skulle du säga att den första tiden i den rollen har varit? Jättekul. Väldigt spännande. Men har blivit väl mött av många ledare. Så att jag ser fram emot den här våren. Och ute i säsong. Ja, varför är det viktigt, tycker du, att Tyresö FF har gjort den här förändringen av den sportsliga verksamheten och tillsatt just blockansvariga som du är? Jag tycker det är jätteviktigt för att vi ser att det finns ett ökat behov av stöd för våra ledare och lite
vägledning och coachning i hur de ska lägga upp träningar och föräldramöten och liknande. Så det har bara bemötts positivt hittills. Och du är som sagt också tränare då för P2015. Hur skulle du säga att läget är så här strax före säsongstart? Jo, men jag tycker läget är jättebra. De är supertaggade på att komma ut. Efter att ha kört inomhus hela vintern så är de supertaggade. Så det är väldigt positivt. Vad har ni för målsättningar? Har ni satt upp några sådana? Ja, men det är väl lite liknande som Peter egentligen med att fortsätta jobba med att det ska vara en bra grupp. En bra lag med att vara en bra kompis mot varandra och sen också utveckla passningsspel och sådär. Finns det en svårighet i när det är i det här fallet då 8-9-åriga grabbar att vissa kanske tar det jättemycket på lek och inte bryr sig så mycket om att utvecklas på det sättet att man ska bli jättebra fotbollsspelare och andra kanske har den drivkraften redan. Vad säger du där? Jo, men det skulle jag absolut säga är den största utmaningen i den åldern. Och där får man ju försöka som ledare så mycket som möjligt att utveckla varje individ och försöka få dem att fokusera på allt annat. Men det är en utmaning. Lycka till med den. Tack. Då går vi vidare till Sara Ljung som är tränare för F2015, de lika unga tjejerna. Vi hörde Malins resa in i Tyres FF. Hur ser din ut? Hur hamnade du här? Ja, det kan man fråga sig. Men jag flyttade till Tyresö för 3 år sedan ungefär tillsammans med min man och våra 3 döttrar. Och när vi kom hit så ville min mellandotter börja spela fotboll och vi började i fotbollsskolan här i Tyresö. Vi var väldigt positivt överraskade när vi kom hit för att vi fick plats direkt. Det kanske låter liksom för många i Tyresö som någonting som är finns överallt, men i den kommunen vi var innan så hade vi stått i kö ganska länge innan vi fick plats på fotbollsskolan då. Så vi var väldigt positiva och överraskade efter det. Fick ett väldigt bra intryck från klubben från början och så vidare. Och sen när det var dags att bilda lag så fick jag erbjudandet och frågan om jag ville ställa upp som ledare. Och eftersom jag alltid har varit intresserad av fotboll och spelat som i yngre år och kommer från en väldigt fotbollsintresserad familj så ja, varför inte? Så här är jag nu. Ja, härligt. Ja. Hur skulle du som ledare då beskriva den grupp tjejer som du har hand om? Ja, men det är ett jättehärligt gäng. De är glada, positiva, de tycker att det är kul att spela fotboll, de tycker att det är kul att träna, de är nyfikna och vill lära sig. Så att det är en stor grupp, det är flickor, vi är över 30 tjejer och som spänner över hela Tyresö egentligen. Så att det är superkul. Om du blickar tillbaka på säsongen som har varit och tar in förberedelserna till den kommande säsongen då. Vilka delar känner du att dina tjejer har utvecklat allra mest? Ja, alltså förra säsongen var väldigt expansiv och intensiv för oss. Vi hade ett nytt ledarteam som skulle lära känna varandra. Vi skulle hitta rutiner, vi skulle lära känna laget och så vidare. Vi hade en grupp som gick väldigt snabbt från 10 tjejer till 30. Så den växte väldigt mycket och vi gjorde också vår första säsong i Sanktan. Så att det var väldigt mycket roligt och spännande som hände. Men som sagt väldigt intensivt också. Och jag skulle säga att det vi kanske tar med oss från det nu in i den kommande säsongen, det är, vad ska man säga, en trygghet och ett lugn som jag tror att vi kommer ha väldigt nytta av nu när alla, liksom allting har satt sig på ett annat sätt. Vi har lärt känna tjejerna är bättre och vi har liksom en helt annan struktur. Det har vi ledare med oss. Och jag skulle säga att tjejerna har med sig framförallt vad jag uppfattar en större trygghet med bollen. De vågar utmana sig mer, de vågar prova det de har gjort på träningarna, på match och så vidare. Och också att vi har utvecklat en större lagkänsla än när vi kom in i förra säsongen. Så vi ledare är väldigt, väldigt positiva till den säsongen som är på gång här nu. Det var väldigt långt och utförligt svar där, ja. Men kan du ändå säga vad som blir huvudfokus från er ledare då, den här säsongen? Ja, men det som är absolut viktigast, det är att tjejerna ska ha kul. Det är A och O och vi vill att de ska ha roligt på träningen, vi vill att de ska vilja komma till träningen och vi vill att de ska vilja vara kvar så länge som möjligt och vilja utvecklas med oss. Det är det absolut viktigaste och sen kommer vi fokusera väldigt mycket på att fortsätta bygga lagkänslan. Som jag nämnde så är vi ju
vår grupp spänner över hela Tyresö, så att det finns liksom små grupper från olika skolor och så vidare. Så att vi har en liten utmaning i det att fortsätta jobba ihop dem och lära, så att de får lära känna varandra och utmana dem lite, så att man kan hänga lite med kompisar som man inte har hängt med förut och så vidare. Det kommer vi lägga stort fokus på. Jag skulle precis komma in på det, att just gå från 10 personer då till 30 tjejer, det kräver ju en del. Och hur ser kompiskapet ut och utmaningarna med det? Men jag tycker ändå att det är en trygg grupp. Vi har jobbat mycket med de frågorna. Vi har gjort saker utanför planen och vi har jobbat för att de ska lära känna varandra. Vi har också försökt göra så att man får spela med olika kompisar och försöka utmana dem med det. Så att, jag tycker att vi har kommit långt på det. Men vi har också såklart ett arbete att fortsätta jobba med det. Men det är ju ett kontinuerligt arbete som man... som ju kommer att pågå ända upp i de äldre åldrarna. Mm. När det gäller fotbollsmässiga då som väntar, vad blir höjdpunkterna tror du under 2024? En höjdpunkt har vi haft bara för någon vecka sedan när vi fick börja spela ute igen. Efter att ha varit inne och, vad ska jag säga, dobbar på gräs och sol och väldigt taggade tjejer. Det var en höjdpunkt och vi märker att de är väldigt, väldigt taggade på att få komma igång och träna utomhus nu. Sen har vi annars en del cuper planerade, mycket match. Vi går in nu den här säsongen med 3 lag i Sanktan för att vi vill optimera speltiden för så många som möjligt. Så att vi ledare är väldigt, väldigt positivt inställda och ser verkligen fram emot den här säsongen. Du, det märks att du trivs med din uppgift. Mm. Vad är det allra häftigaste och bästa med att vara ledare för F2015? Ja, men jag skulle säga just det här att få lära känna tjejerna och få utvecklas tillsammans med dem. Att uppleva fotbollen från deras ögon. Och i takt med att de lär sig att utvecklas så lär också vi tränare oss. Ja. Och jag ser verkligen fram emot att få följa de här tjejerna upp till de äldre åren. Det ska bli väldigt spännande. Lycka till, Sara. Tack så mycket. Jag vänder mig då till Vail Eltayed då, som är tränare för P2016. Hur är läget med dig och laget? Ja, det är bra, tack. Det är bra och läget nu är jättebra. Så att vi är en grupp på cirka 50 och som är glada, positiva och väldigt fotbollsintresserade. Gör de som du säger? Inte alltid. Inte alltid, men det kommer. Vi är ju ungefär 4-5 ledare. Men det är ju brusiga barn, men de älskar fotboll. Det är så det ska vara. Vad ser ni ledare som de viktigaste delarna att jobba med laget under säsongen som kommer här? Det jag ser, vi har ju 3 viktiga delar som vi kommer jobba med. Det är just även det, vi kommer jobba just med positionsspel. Vi kommer börja spela Sanktan till säsongen. Och vi kommer jobba mycket just med, även med att få se till att killarna hittar sina positioner. Och sen kan vi även jobba just med teknik, dribblingar, passningar, en mot en situationer, närkanter. Och se till att bara killarna hittar sina positioner och sen att få funktionell träning. För att kunna få så lika mycket matchsituationer under träningen som möjligt. Det är ju unga grabbar, 7-8-åringar. Det händer rätt mycket på ganska kort tid. Vad tycker du framförallt om du ser tillbaka på den gångna säsongen, att man har utvecklat allra mest? Ja, väldigt mycket kan jag säga. Jag har ju haft de här grabbarna snart i 2 år. Och som sagt, över 40 barn. Och alla har utvecklats på sitt sätt. Alltså, men det som jag ser som tryggast i Smidobarna är att de är väldigt trygga med, att, med bollen. De kan kolla upp och ge passningar. Deras teknik har utvecklats väldigt, väldigt mycket. Och sen även att från att vara 6-åringar till att vara väldigt rädda att gå in i närkamper. Nu är de väldigt, kan gå in i närkamper och lita på sig själv och lita på varandra som ett lag. Hur skulle du beskriva den här viktiga kombinationen mellan lek och allvar? Ja, det är väldigt svårt att kunna komma, för de är vinnerskallen. Så att när de är på träningar vill de vinna. Så att alltid när vi kör matcher, interna matcher, och det är alltid att man försöker säga att inte vinna. Att man behöver inte vinna alla matcher, men samtidigt blir det väldigt svårt. Men vi försöker kombinera det, att det ska vara ju lek och även lite allvar, för de kommer köra lite matcher nu. Stort lycka till. Ja, tack så jättemycket. Och det gäller såklart samtliga er, och ni håller utkik framöver för ännu fler avsnitt från Studio TFF.